idag hade jag tänkt att visa er vad jag har i min rullskridskoväska. Här är min rullskridskoväska. Och det var väldigt vanligt med så här, what's in my bag förr. Och det är inte kanske jättevanligt längre, men det är lite mer vanligt i USA. Jag hade tänkt att göra en what's in my roller skate bag eller rullskridskoväska då. För det finns vissa saker som är väldigt bra att ha i en rullskridskoväska. Och vissa saker som jag måste ha. Det kanske är till eller från person till person, liksom vad man behöver ha så. Men det här är saker som jag måste ha, det flänger förbi en geting. Och min väska ser ut så här. Det är en vanlig svart ryggsäck. Den är från New Yorker, tror jag. Och så har jag satt på massa pins, rullskridskopins och grejer. Det finns ett litet fack här fram och ett stort fack. Och sen är det en drickfack här och ett drickfack här. Så det är två drickfack, vilket är jättebra. Så kan man justera banden och sådär. Men vi börjar med det här lilla facket här fram. Här har jag bara en necessär. Och något som jag alltid har i är en laddarsladd och en powerbank. Men det ligger inte här i nu för det sitter på laddning. Så det är faktiskt inte här i, men det är vad jag alltid har annars. Men här i ser ni att det är massa saker. Jag har så här, vad heter det, handsprit, för det är bra att ha. I hallonlukt. Jag har läppbalsam, det är bra att ha. Allergimedicin, det kan ju också vara bra att ha om man behöver allergimedicin. Sen har jag astmasprayer eftersom jag har astma. Handkräm eftersom att jag hatar att vara torr om händerna. Här i är kanske inte så jätteroliga saker i just den här. Här i vet jag inte vad det är. Jag tror det är hårsnoddar och hårspännen. Ja, det är det. Jag vet inte om ni ser, men det är tofsar och hårspännen i. Och sen så är det lite små tofsar som ligger löst också. Men nu går vi över till själva inuti ryggsäcken och det är lite roligare i det stora facket. Eller jag skulle tro det. Det är lite mer så här rullskridskosaker och så, utan det var bara sånt som var bra att ha. Och här kommer vi till, ja, rullskridskosaker. Väskan är i princip full. Jag brukar ha en vattenflaska med mig, men det har jag inte i väskan hela tiden, utan det fyller jag ju på och sätter i när jag ska iväg. Vi kan ju börja med att jag har två stycken handledsskydd som ser ut så här, helt svarta. De här är dock väldigt, väldigt stora för mig, men har jag en hel svart outfit eller en outfit som bara svart passar till, så brukar jag ha dem ändå i bara typ så här Muse Collie eller någonting. Men jag brukar inte ha dem vardagligen när jag åker, för de är väldigt, väldigt stora för mig. Sen har jag även dessa, de är också ganska stora för mig, men de funkar. De ser ut så här. Ett par svarta handledsskydd. Det är bra. Sen har jag lite fler skydd. Och här har vi knäskydd, handledsskydd och armbågsskydd. Och det här är Soluna-skydd. Så de är rosa. Sen har jag även ett par sockar med. För det kan vara bra om man åker rullskridskor. För när man åker rullskridskor vill man helst ha såna här sockar som är ganska långa. Man vill inte ha så här korta sockar, för det kan skava så då. Utan man vill ha långa. Så därför är jag alltid med minst ett par långa i ryggsäcken. Ofta två eller tre par. Eftersom att det är bra ifall man råkar sätta på sig fel sockar eller för att, eller om man känner att man vill byta sockar efteråt för att det kanske känns fräschast. Sen har jag även ett par hörlurar och jag har mina Soluna hörlurar här i. Med en extremt lång sladd. Och det är för att det kan vara bra att ha om jag spelar i musicals och sådär. Eller om jag bara känner för att lyssna på musik när jag är iväg. Men jag brukar inte lyssna på musik när jag åker rullskridskor. Men så här ser de ut. Jättefina. Alltså nu börjar det blåsa lite mer som ni kanske ser, men jag hoppas att det går bra ändå. Jag har även ett pennfack här i, som ser ut så här. Och det är Soluna också, ja. Men det är för att det är fint, så att ja. Och här i har jag massvis med pennor, både tuschpennor och vanliga pennor. Men jag har dock inga sudd här i, för att jag vet inte varför jag inte har det. Det bör jag faktiskt ha. Men jag har lite pennor i den här. Och så har jag då ett skrivblock som ser ut så här. För det kan vara bra om man har pennor. Jag har även ett Dolly Style telefonfodral, så här mobilfodral. Och här brukar jag lägga i kort och så om jag ska väg och handla, men ofta så har jag inte med mig kort när jag är och handlar. Här har jag en 50-lapp. Eller när jag åker rullskridskor menar jag, då brukar jag oftast inte ha med pengar. Men om jag behöver det ska jag ha det. Men mitt fodral är bra att ha om man ska lägga ner mobilen i väskan, så man inte lägger den löst och den blir repig och sådär. Och sen det sista som jag har är en necessär här. Jag vet inte vad som är i. Just det, ja! Det här är någonting som är måste för mig. För jag har så otroligt känslig hy att jag får väldigt ofta sår när jag åker rullskridskor. Därför måste jag skavsår plåster på min högra häl. För annars får jag jättestora sår. Alltså jag får inte så här bara små skavsår, utan jag får extrema sår. Jag fick ett sår för över en månad sedan. Det har fortfarande inte läkt. Alltså jag får så otroligt djupa sår. Och det blöder så mycket. Och jag vill inte ha blod i mina rullskridskor. Så jag har massa skavsårsplåster. Lite tråkigt att det blir så dyrt att åka rullskridskor för mig då. Eftersom jag måste ha ett plåster varje gång jag åker. Men sen har jag även vanliga plåster också. För det är väldigt bra ifall man åker och trillar. Det har aldrig hänt att jag har behövt använda de här vanliga plåsterna, bara mina skavsårsplåster.
Men det är väldigt bra att ha vanliga plåster med sig, med tanke på att man kan faktiskt skada sig, det kan börja blöda och sådär, och då kan det vara skönt att ha med sig plåster. Nu börjar det blåsa jättemycket helt plötsligt, men det var allt jag hade i min rullskridskoväska. Och jag hoppas ni gillar den här videon och fick kanske lite tips på vad som kan vara bra att ha om man åker rullskridskor, typ skydd och plåster kan vara bra att ha med, och hörlurar och extra sockare, alltid bra att ha. Men jag hoppas ni gillade den här videon, så får ni ha det så bra, så glöm inte att sprida kärlek, så ses vi i nästa video. Hejdå!